Hej bloggen. Jag är så jävla glad. Nej, men det är nämligen så att jag ska bruttärna om en månad till min syster. Nej, men och jag då ska jag sminka mig hos Makeup Store. Fattar ni? Vet ni vad det ingår i priset? 500 kronor för smink. Alltså jag köper smink för 500 kronor. Alltså det är så galet. Alltså jag fattar inte det själv. Alltså skoja inte. Alltså är man glad eller är man glad? Ja, man är glad. Ja, vad hände här innan? När jag var med min syster dotter Almis. Och sen har jag... Jag har gjort så mycket mer egentligen, men ja, det var bara det jag ville säga. Jag tar en videoblogg igen i kväll. Puss hej!